morgon och välkomna med. Sorry, jag gav en liten gliring åt Sprattis här före vi var i sändning. Så. Det förstod jag inte. Mm. Han förstod det inte överhuvudtaget. Okay. Mm. Nu ska det handla om ett oerhört sympatiskt djur. Mm. Delvis. Men då talar jag inte om dig, Peppi, som är vår nästa Peppi Stynke. God morgon och välkommen morgon, hit. Utan det djur som du värnar om nu för tiden väldigt mycket. Född och uppvuxen här i huvudstadsregionen. Numera bosatt i Mexiko. Vi börjar från början. Hur kom det sig att du hamnade där? Ja, nu, det är egentligen ganska långa vägar. Jag åkte efter studentskrivningen till London, så där som hemskt många unga finnar. Mm. Och så blev jag liksom jätteintresserad av att resa runt och reste runt världen egentligen. Senaste 17 åren har jag åkt runt världen och jobbat. Senaste 17 åren? Ja. Det var en lång resa. Det var en lång resa, verkligen. Ja. Jag har ju studerat emellanåt i England och jobbat jag sen för olika välgörenhetsprojekt etc. Mm. Och runt mina resor så kom jag från Afrika till Argentina och därifrån upp till Mexiko. Mm. Sådär. Kortsatt. Men varför tog resan slut just i Mexiko sen? No, resan tog inte slut. Jag blev jobba i Mexiko. Och jag brukar alltid på mina resor söka olika projekt. Oftast miljöprojekt var jag kan då hjälpa till lite vid sidan av jobbet också. Mm. Och i Mexiko så hittade jag då ett havssköldpaddsskyddsprojekt. Nu kom vi in på det sympatiska djuret. Nu kom vi in på det sympatiska djuret. Mm. Och där träffade jag då min man som hans familj har börjat 45 år sedan. Att skydda sköldpaddor på stranden i Veracruz i Mexiko. Mm-hmm. Och havssköldpaddorna är ju otroligt hotade. Mm. De är utrotningshotade. Och vad heter det? Hans familj har då 45 år skyddat dem. Det går inte att, som jag hörde, att odla havssköldpaddor. Tyvärr så går det inte. Det skulle vara det bästa om man skulle kunna göra det. Men att det enda som man egentligen kan göra är att skydda dem när de kommer att lägga äggen på stranden. Att de är oerhört intressanta djur för att de ställer var de föds, så kommer de upp på sanden, de går direkt i havet. De simmar runt i havet, runt omkring i världen, 20-30 år. Och så kommer de till samma ställe och lägger sina ägg var de har fötts. Men man kan inte uppföda dem. Så, men alltså jag såg på någon av videorna från era hemsidor att det hämtades i stora tunnor ner till stranden av de här små. Precis. Och så fladdrade de iväg längs sanden. Alltså. Så det som vi gör, vi köttar om 43 kilometer av strand. Vi försöker låta alla bon bli på sitt naturliga ställe. Men sen finns det vissa köpare som lägger sina ägg till exempel för nära havsstranden, nära vågorna eller på farliga ställen. Och då plockar vi upp de här bona, hämtar dem till vårt center och sätter dem i en inkubator egentligen. Var de får då vänta 45-50 dagar tills de kläcks. Och då frisätter vi dem som har fötts där på centret. Och så bjuder vi ofta med skolor och människor så här, för man kan lära känna till dem. För det är hemskt mycket människor, de bor ju hela livet i havet. Mm. Att om ungefär dykare och fiskare säger ju hemskt mycket om, men att på stranden är det ganska sällsynt att se. Men vad är det som gör att det är utrotningshotade? No, det finns hemskt många orsaker egentligen. Största orsaken är som i många fall människan. Mm. Att egentligen via fiske, via säg på engelska om du kommer på det. Ja, alltså, jag kommer inte på ordet nu. Hon kommer på det på spanska, det hjälper. Ja, basura, skräp. Skräp och vad heter det. Och förstås också att folk har ätit havssköldpaddor i alla länder nästan i världen. Och äggen äts fortfarande i många ställen i världen. Och förstås har de använt mycket, liksom, det här de är jättefint, heter det skölden då? Mm, skölden. Ja, skölden är hemskt fint. Så det har använts mycket skalet till liksom olika produkter, liksom artesani och så här. Mm. Ja, det där, beskriv lite det här djuret som vi tar. Vi vet att de är långlivade om de får leva i fred. Du sa att de simmar i havet 20-30 år och kommer tillbaka och lägger ägg på samma sätt. Men vad annat är det som vi inte vet som du tycker vi ska veta om sköldpaddor? Ja, de är oerhört. Alltså, det är egentligen liksom, kanske sista dinosaurier på planeten. Att de har bott på vår planet 150 miljoner år. Och de är hemskt liksom, just sympatiska djur att de gör egentligen, de gör inte egentligen någonting åt någon, men de har oerhört mycket liksom predators, som inte bara liksom människor utan också massa andra djur. Att statistiken är väl att en av tusen lever till liksom till vuxenliv. Det är jättedåliga odds. Det är jättedåliga odds.
Ja, du sa att när ni flyttar de här bona var äggen från, om de har lagts på farliga ställen, alltså är det sådana ställen då var andra djur kommer åt? Precis, andra djur eller havet eller människor eller också liksom heter miljöförändringen, alltså att global warming gör ju då att sanden också är hetare dessa dagar. Att det andra intressanta faktum är att det är temperaturen i sanden som avgör om det blir honor eller hanar. 30 grader ungefär under så blir det hanar och över så blir det honor. Men att sen, så vi har ju en överbefolkning på honor nu på grund av att det är hetare. Varmt, ja. Och sen också så kan de också brännas där i sitt bo. Alltså vilka otroliga konsekvenser sådana här små saker har, som man tycker små att nå några grader hit eller dit, men det absolut har en jättestor betydelse. Väldigt, väldigt stor betydelse. Ja. Hur skulle du säga att du har funnit din plats i livet nu efter? Ja, det har jag nog gjort och vad heter det? Det egentligen har varit intressant att försöka kombinera då liksom 45 års erfarenhet av min mans familj i Mexiko och det här och sen hämta in lite det här av det här finska liksom. Att det som vi söker till exempel här i Finland är att det finns otroligt mycket kunskap i Finland. Att vi hade ett exempel, finska ambassadören Anne Lammila i Mexiko, hon kom och hälsade på oss och hon sa då att Finland exporterar två saker. Tre och gärna, vilket jag tycker var fint sagt. Och det är egentligen vad vi söker här i Finland, att få ett samarbete med den här kunskapen, med alla forskare som finns. Att det är kanske det som vi söker mest här och som vi försöker få ett inflytande på vårt projekt. På tal om det, vem finansierar er verksamhet? No, vi har egentligen inte, vi får finansiering från olika ställen. Mest är det liksom egentligen personliga donationer. Och vissa organisationer hjälper, firmor kan hjälpa oss. Men det är som med många miljöprojekt så är det ju inte så lätt. Är ni ensamma om det här självfallsprojektet i Mexiko eller finns det andra? Du sa att din mans familj har varit med i över 40 år. Ja, det finns egentligen längs med alla kuster i Mexiko så finns det, för det finns 50 havskölpaddor i Mexiko, så det finns nog en hel del att vi träffas årligen med de andra organisationerna och för att lära oss mer och runt om i världen, så det finns liksom varje år möten. Att det finns ju havskölpaddor, det är kanske de mest internationella djuren, för de simmar runt. De har följt havskölpaddor till exempel från Mexiko ända till Japan, vilket jag tycker är otroligt. Vad är det för speciell kunskap som finns i Finland då? No, det är egentligen det som vi söker. Att vad finns det? Det finns ju liksom, till exempel har vi jobbat med, vi gör hemskt mycket andra projekt också, plantera träd, återuppvinning, etc. Och vi har jobbat med en skogstekniker som heter Markku Simula. Och han har då liksom, han är finsk och han har gjort ett otroligt jobb med skogsindustrin i Mexiko. Så jag hoppas och antar att det finns kunskap här i Finland som skulle via ett samarbete hjälpa oss i Mexiko. Jag skulle ha växla några ord om kärleken ännu, för att när man reser runt 17 år så hittar du någonting att jobba med som du älskar och så hittar du en kar på köpet också. Hur har din familj liksom förhållit sig till det här att du blev där sen? Ja, jag har ju varit så länge ute på världen och jag tror att de har ju tyvärr liksom säkert vant sig. Att förstås är det inte lätt för dem och det är inte lätt för mig heller att vara så långt borta. Att vi fick en son här för ett år sedan, så det gjorde ju också det lite svårare förstås att vara långt borta. Men att de har kommit hälsa på och vad heter det? Och som tur så finns det ju så bra teknologi i dessa dagar att man kan tala via Skype och så. Jag måste få göra en sak som säkert vår regissör stryper mig för. Men jag tror, varje gång du talar om din man så går dina ögon dit. Och han finns där. Han är där. Han är bakom kameran. Får vi honom in i bild bara och säga... Tycker jag imponerande. Sorry, du får ducka där under. Kom. Vänta. Och han har ingen mikrofon, så han behöver inte säga någonting. Jag vill bara att se så här er tillsammans så här. Och det är så underbart så här ett projekt. Jag är den Så jag kan inte göra någon intervju, jag kan inte en spanska heller. Men det var jätteroligt att ha er båda här. Tack så mycket för inbjudan. Tack. Och lycka till med fortsatta skyddande av kölpaddorna, som jag också tycker att det är otroligt sympatiska. Just det.